Välkomna tillbaka till oss. Klockan är mycket, men håll ut. Det blir mer, det kommer mera, som det heter i televisionen för tiden. Det kommer mera fotboll här i TV3 ikväll. Vi ska nämligen visa en så kallad kanonmatch från Manchester United mot Barcelona. Vi ska också säga det att staden Manchester kallar sig för övrigt för Englands mest dramatiska stad i år. Om det gäller också fotboll är mer än vad jag vet. Men det kanske vi kan röna ut under de närmaste timmarna. Förut så verkar det omöjligt för gästande lag att vinna på Old Trafford. 52 matcher, 52 internationella kamper har Manchester United spelat hemma utan att få stryk. De vet helt enkelt inte hur det går till att få stryk på sin egen bana. Thomas, när man går ut för att möta ett sånt motstånd som har den meritlistan som motståndare, alltså, hur funderar man då? Är man slagen på förhand? Ja, det är roligt att du ställer den frågan till mig. Jag har förlorat med Anderlecht där en gång i Europacupen med 3-1. Det är helt fantastiskt att gå in på den arenan. Det är klart att jag tror att man omedvetet får en defensivare inställning från början. Man ligger nog under, åtminstone mentalt, med några procent. Jag tror Torbjörn kan vidimera vad jag säger. Man har inte samma optimism, man har inte samma framåtanda. Man är alltså omedvetet så blir man lite försiktigare. Är det så? Ja, helt klart. Det känns också, lag som kommer till Ullevi också, verkar det som de har förlorat på något sätt på förhand där. Och jag tycker många lag spelar för defensivt egentligen när de spelar på bortaplan. Det är inte så att man ligger vaken natten före matchen och säger att vi har inte en chans och det är lika bra att vi lämnar walkover. Man går ändå ut för att göra någonting. Ja, men tittar man på hemma och borta statistik så är ju alltid hemma statistiken mycket bättre. Mm. Och då kan man fråga sig varför. Är det för att man spelar fotboll på samma sätt hemma som borta? Men du, jag får med, du sa någon gång till mig, Torbjörn, i en intervju för en herrans massa år sedan att du föredrog att spela på bortaplan. Ja, jag vet, det året vi vann UEFA-cupen så förlorade vi inte någon match på bortaplan heller. Och det var ju att många motståndare trodde att vi skulle backa när vi gjorde det, och det gjorde vi tvärtom helt enkelt. Ja. Och sen om det går idag, det vet jag inte, men då var det jättebra. Ja, bland annat är det Torbjörn säger, men här är ju den här mentala biten som vi var inne på tidigare i programmet här. Det gäller ju naturligtvis att bearbeta det här och försöka få bort de här spärrarna, men vissa spärrar är ju svårare än andra. Just det. Okej, vi får väl ta och titta på om Barcelona så småningom har funderingar på att bara ställa ut tojorna så att säga och inte göra så mycket mer. Eller om de kommer att bjuda en riktigt motstånd. Det handlar ju om omröstning också om bästa spelare även i den kommande matchen. Titta lite på informationen om den omröstningen här. Du kan vinna en resa till FC Barcelona mot IFK Göteborg på Nou Camp-stadion den 7 december med hotell och flyg. Ring in och rösta på matchens bästa spelare. 3 kandidater får du av våra kommentatorer i den andra halvleken. Kandidaterna ska stämma överens med följande telefonnummer. För kandidat 1 så ringer du telefonnummer 0718 210 31. Kandidat 2 0718 210 32. Och för kandidat 3 0718 210 33. Så är det med det. När det gäller alla andra resultat, vi har ju dragit några, men när det gäller tabeller och fullständiga slutresultat från alla de 4 grupperna, det handlar om grupperna A, B, C, D i Champions League, alltså TV3 direktsänder i en eller annan form, så kommer vi tillbaka till dem i pausen. Vi kanske har resultat redan nu. Får se här nu vad som händer. Där tittar vi. Här har vi i grupp B Spartak Moskva, Bayern München 1-1, har vi sagt, Dynamo Kiev, Paris Saint-Germain 1-2. Det är alltså slutresultatet. Har vi fler? Ja, det har vi. Titta där. Där har vi i grupp C Benfica slår jag Bukarest 2-1 och Hajduk Split Anderlecht 2-1. Stryk för Thomas Nordahls för detta Anderlecht och 2-0-0 matcher. Och där ligger Milan skrynkligt till i grupp D, för laget har bara en poäng nu och Ajax har 5, men det kommer mer. Kommer mera om tabeller och tabellställningar och allting i pausen av den här matchen. Den som kommer alldeles strax, den från Old Trafford mellan Manchester United och Barcelona. Den kampen är någonting att se, jag garanterar det. Vi kommer strax tillbaka med den matchen. Häng in nu och gäspa senare. En underbar underhållning tycker vi här i studion efter 1-1 efter 45 minuter på Old Trafford i Manchester. Manchester United, Barcelona, fotboll på högsta nivå. Tidigare kväll alltså 1-0 för IFK Göteborg mot Galatasaray. Och sannoliken hänger icke änglarna med fortfarande, om nu någon annan hade trott någonting annat.
Ska vi ta och titta nu på resultaten vi har, till exempel från grupp E. Spartak Moskva, Bayern München 1-1. Dynamo Kiev, Paris Saint-Germain 1-2. Och där har vi alltså ställningen så att fransmännen leder med maximala 6 poäng. Bayern München 2, Dynamo Kiev och Spartak Moskva och 2 lag går alltså vidare, ska ni veta, till kvartsfinalerna så småningom. I grupp C, Benfica, Steaua Bukarest 2-1 och Hajduk Split, Anderlecht 2-1. Och då ser grupp C ut så här. Benfica 5 poäng, Hajduk Split lika många, Steaua Bukarest och Anderlecht sladdar en aning. Grupp D, titta på Milan här. AIK Aten, Milan 0-0. Salzburg, Ajax 0-0. Och Ajax 5 poäng. Och ni ser Milan ligger alltså sist på en poäng. Och frågan är hur det ska gå med världens bästa klubblag som... laget var i alla fall under den förra säsongen. Laget vann Europacupen efter 4-0 på Barcelona i våras i Aten. Det vet ni, de har ju också blivit fråntagna 2 poäng i matchen mot Salzburg hemma. Men har kvar de 3 mål de gjorde. Bort med poängen, men fick behålla de 3 målen. Jaha, Thomas Nordahl, först och främst, det är ju en hisnande fotboll till och från. Och det är klart, jämför man det här med vad vi tidigare såg på Ullevi. Jag skulle vilja säga så här, att när man ser två lag spela sån här underhållande och effektiv och fantasifull fotboll som Manchester United gör, och Barcelona också, va? Så tänker man, IFK Göteborg har ju inte en chans mot dessa lag. Lika fullt så gjorde IFK en stor match, fullträffad, föll med 2-4 och slog Barcelona hemma med 2-1. Men det är strålande fotboll vi har fått se. Ja, och det är en match som har allting. Det är stora profiler och det är bra spel från båda håll. Det är intensitet, det är tempo och det är stämning runt arenan. Men det är också två olika sätt att spela fotboll. Om vi tittar här på Manchester United så kommer de ju fram med sina båda kantspelare på ett föredömligt sätt. De är ju ett strålande mål. De kommer... Kanchelski som kommer som ett ånglok. Ja. Och du kommer ihåg Garrincha? Han påminner mycket om Garrincha, fast jag tror att det går lite fortare för Kanchelski än vad det gjorde för Garrincha. Ja. Däremot så hade väl Garrincha lite bättre inspel? Ja, ska man klaga på någon nu, om det finns något att klaga på just på hans kantspel, så är det väl det att han borde kanske ta en tiondel eller en hundradels tid på sig mer när han slår in bollen, för han har faktiskt den tiden på sig och då skulle det bli ännu mer mål. Förlåt? Ja, jag skulle bara säga att de går fram på kanterna, och om man då tittar på motståndarna då, Barcelona, som då kanske mer förlitar sig till individuella prestationer som Romario och Stoikov ska göra. Du, om vi tittar på kantspel, vi får inte glömma Sharp heller. Och där har du precision i inlägget. Ja, han kanske inte är lika spektakulär i sin dribbling som Kalczewski säger, men han har ju en underbar precision på sina inlägg, och målet påminner ju lite grann om det vi såg tidigare från Ullevi. Som Erlingmark gjorde mot Galatasaray. Mm. Där är det alltså det nykomne Wahlstedt som lobbar in bollen och Erlingmark som sätter roten till. Ja. Och man måste ju säga det att Jus Nick är väl... lika bra som Erlingmarks. Eller tvärtom. Han ligger så fint i luften där också. Torbjörn, Romarios mål, det är Per Tellander och Anders Lindpar säger att han sköt med flit mellan benen på Schmeichel. Tyckte du det också? Nej, jag tyckte inte det, men vi kan olika åsikter. Nej, jag tycker att han skjuter bara för att träffa målet. Han vet att Schmeichel är på väg ut. Ja. Och jag tycker att Schmeichel ska stå kvar. Det tycker du? Ja, det tycker jag. Ja. Och vi funderar på om det var offside, men tror jag inte det var. Nej, det är inte offside. Nej. Ändå är det ju typiskt att Romario gör mål i de där lägena, för att han är så pass kall. Och han gör aldrig mer än vad han behöver på något sätt. Alltså han försöker inte göra några spektakulära mål, utan han bara sätter den mot nät. Ja. Nej, han gör mål, så att det räcker. Det är det som står i historieböckerna. Ja, instinktivt vet han var målet är placerat och han försöker helt enkelt bara träffa mål. Ja. Och jag håller med Torbjörn här. Jag tycker målvakten ska stå kvar. Dels har han då längre tid på sig att reagera, för det är ju längre väg för bollen att gå. Dels har han kanske en lite bättre överblick över situationen och står stadigare så att säga, har bättre balans. Och om vi får se målet en gång till så ser vi här att... bollen går ju mitt emellan benen på honom och han är i obalans och lägger sig ner helt enkelt. Jag brukar säga så här, jag brukar som forward, om jag kommer i den situationen så vill jag att målvakten ska komma ut. Och då ska han ju så det är värre för en forward om målvakten står kvar i det läget på linjen. Just det vill du inte som forward att han ska stå kvar på linjen, för då måste du skjuta hårt och välplacerat. Kloka ord från våra stjärnor i studion här. Jaha, det handlar om omröstning och resor till Barcelona även i den här kampen, och vi informerar lite om hur tävlingen går till. Du kan vinna resa till FC Barcelona mot IFK Göteborg på Nou Camp-stadion den 7 december med hotell och flyg.
Ring in och rösta på matchens bästa spelare. Tre kandidater får du av våra kommentatorer i den andra halvleken. Kandidaterna ska stämma överens med följande telefonnummer. För kandidat 1 så ringer du telefonnummer 0718 210 31. Kandidat 2 0718 210 32 och för kandidat 3 0718 210 33. Ja, så ska ni alltså ringa. Vi kan berätta för er att vi kommer att visa namnen på kandidaterna i bild, skriftligt i bild så att säga, så att ni kan se dessa namn. Vi kan ni få välja på efter en stund i andra halvlek, och så kommer telefonnumren också. Jag tänkte på en liten detalj, Thomas, här i första halvlek. Paul In, som är en fenomenal bollvinnare, tycker jag. Såg du hans volleyskott där? Hans perfekta koncentration och lutning på kroppen. Han har otur att inte få in bollen, en stund som han gjorde i vägen. Vi såg bilder från Torbjörns mål här på Ullevi. Jag har betonat här under mina besök i studion, alltså det är koordinationen och rytmen och balansen som är väldigt viktig, och det här som Paul Inns visade här, det skulle alla behöva titta på som håller på med fotboll. Man kan nästan känna att det här blir ett kanonskott. Man ser blicken, man ser balansen och man ser hela rörelsen som är mycket vacker. Instruktionsboken kapitel A paragraf 1 eller vad det nu kan heta. Strax den andra halvleken från Old Trafford, Manchester United, Barcelona. Först dock detta. En lång dags fotbollsfärd mot natt. Denna färd börjar få närma sig slutet. Vi ber om ursäkt att vi har dragit över, som sporten ofta gör. Det kommer en film alldeles strax. Vi ska strax ha snackat färdigt här från studion. Först bara Thomas Nordahl, en liten händelse denna mycket innehållsrika fotbollskväll, tycker vi i alla fall, med 1-0 för IFK Göteborg mot Galatasaray och 2-2 mellan Manchester United och Barcelona. Vad är det du minst bäst från dessa två matcher? Det var ingen lätt fråga. Nej. Men kan säga så här, Mike Hughes nickmål och hans offervilja och kämpatakter i luftrummet. Den offervilja som och nickförmåga som gav 1-0 för Manchester United. Torbjörn då? Jag säger nog Paul Inns totala spel, så att det räcker att säga det, tror jag. Imponerad av honom. Ja. Då tog du nästan ordet ur mun på mig, och det är väl första gången du gör det i så fall. Jag har kanske ofta någon tagit problem första. Ja, just det. För jag är ofantligt imponerad av Inns hur han vann bollen vid situationen när Manchester United gjorde 2-2 med Charles fina klackning där. Men jag håller med du, som det heter. Mm? Det är bra. Det är bra. Ja, då ska vi också ta och berätta det, att matchens lirare blev Romario i Barcelona. Det är alltså tittarna som har röstat fram honom, och speciellt då tittaren Christian Theorin i Helsingborg, som vi gratulerar till att ha genom denna röstning vunnit en resa för två personer med två nätters uppehåll till matchen den 7 december mellan Barcelona och IFK Göteborg i den katalanska huvudstaden. Ja, sen har vi då resultaten i grupp A ikväll. Manchester United, Barcelona 2-2. IFK Göteborg, Galatasaray 1-0. Och då har vi en tabell som ser ut så här. Och den är ganska trevlig i IFK Göteborgs synvinkel. Manchester United och IFK Göteborg har bägge 4 poäng. Barcelona 3 och Galatasaray 1 poäng. Och det där ser riktigt, riktigt bra ut för Göteborg. Nu vänder alltså serien. Och Göteborg åker till en mycket tuff bortamatch i Turkiet. Spelar mot Galatasaray. Och i Barcelona så kommer Manchester United på besök. Och denna omgång den spelas den 2 november. Om ett par veckor med andra år. Med andra ord. Och vi håller kanske inte riktigt med Christian Theorin om att Romario var matchens bästa lirare. Men vi ska inte gå i polemik med honom. Har Christian sagt det, så var det så. Vi hade kanske tagit Sharp eller Inns eller någon annan. Ja, just det. Det är inte bara Christian som har sagt, utan det är flera som har röstat på Romario. Så, nej, det var nog rätt. Ska vi ta och titta på IFK Göteborgs segermål här mot Galatasaray. Det som gjordes av Magnus Erlingmark. Framspelning till Wahlstedt. Som rör bollen för första gången och rör det på perfekt sätt. Och det där är ju mycket, mycket fint. Av Wahlstedt och av Erlingmark. Som gör mål på det där sättet. Och IFK Göteborg vinner och vinner och vinner igen. Jaha, det är snart slut. Vi får ta och tacka våra herrar gäster i studion, Thomas Nordahl och Torbjörn Nilsson, för att ni var med mig här i studion. Tack för det. Och vi kommer tillbaka imorgon klockan 23:35
med ett sammandrag av samtliga 8 matcher i Champions League från denna kväll. Alltså inte bara Göteborg och Galatasaray och inte bara Manchester och Barcelona, utan till exempel Milan och Ajax och Spartak, Moskva och Bayern München och allt vad lagen heter. Hoppas ni har haft lika mycket glädje av fotbollen som vi har haft här i studion. Och med de orden så kan vi väl säga god natt. Onsdagsdygnet har med 40 minuter glidit över i torsdag. God natt, nu kan vi alla fotbollsnöter gå och lägga oss. Ha det bra. Ja, vi ska hinna med ett program till här på TV3 innan vi säger godnatt. Efter pausen är det dags för en långfilm från 1978 som heter Fångade i djupet. UEFA Champions League presenteras av Ford.